Nej! Nu kan vi inte. Ja, nu har jag startat inspelningen så att ni vet, så nu kan vi inte prata om massa privata människor och massa namn och massa. Du har en gammal fjording, vad gulligt. Vad gulligt. Ja, gulligt. Yep. Välkommen till vår kaosiga video. Här är Luna och Luna och jag och jag. Nej, det är Luna, Mia och Mia och Mån Luna. För helvete, det är dubbla av mig ju. Och så fick jag Gandalf. Med en... Hanna då, ska du också komma? Nej, Hanna har varit ut. Nej! Alltså lycka till att jag ska kunna ta honom någonstans. Det här kommer inte gå. Jag ska försöka att ta mig lite längre fram här så jag kan se mitt andra konto. Men... Vi ska till ridhuset. Men jag kommer inte kunna köra full kareta, lugna ner dig! Jag kör inte full kareta för jag insåg att det kommer gå till helvete själv. Ah, hjälp! Vänta mig! Jag kan inte ha mina datorer framför mig! Vänta, chilla! Det är fusk! Vänta. Nej, det är för mycket sväng! Nej, vi! Nej! Vänta, jag får panik. Vänta, jag följde på koll på mina kontor. Jag hittar ju inte ens vem som är vem. Vem är vem? Vänta! Vänta! Alltså det ser ju värre ut på mig. Vänta, jag måste hålla mig. Det är så by på vift! Vänta! Vi stannar! Hallå. Så, duktig häst. Det här kommer ju bli en utmaning. Fel konto, stopp! Nej men titta nu vad bra det kommer gå för mig här nu då. Hoppla! Hoppla! Nej! Men stanna mig! Mig! Kom tillbaka med din lilla... Nej! Stanna! My, sväng! Nej! Luna försvann. Nej men vad fan hände med... Det här går ju inte, vi har ju två lunor och... My! Där är My! Det laggar för mig. Nej men My, vänta! Vänta på mig! Nej! Mig då? Vänta på mig! Jag kommer ju bli totalt... Alltså... My ser full ut! Nu kommer jag! Kommer jag! Skriker nu kommer jag och så ser du kommer där bara full fart. Jag kan inte. Hej. Nej. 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 Nej, inte så mycket! Hjälp! Vart är ni? Ja, går det bra nu? Jag kommer. Nej, ni är väggen! Vänta, jag kommer. Oj, vänta, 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 vänta på mig! Hej, My! Vad är det? Luna och My... Vad fan, jag sitter fast i transporten! Jävla fisk. Jävla fisk. Luna är på väg in i väggen och... Hon går in i väggen. My står på sniskar i transporten. Luna blir deprimerad, hon går in i väggen. Luna blir deprimerad! Han går in i väggen. Kommer inte hem igen. Vad är jag på väg? Oj! Fel tangentbord. Nej men vänta! Oj. Vilken tävling blir det nu då? Vi tar den här lätta banan. Var det Tams bana? Men My! Jävla unge. Oj. Oh oh! Åh oh, nej! Oh my god! Oh no! No! Nu tar vi det lugnt här My. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Duktig.
Och så kör vi långsam galopp! Jag är inte långsam galopp. Du är nog duktig My! Duktig My! Men nu går det inte fort här My! Oj. My, vänta! Nej My, nej! Nu, Luna! Luna, vänd! Ja, nej, vän. Det går... Ja, men jag kan inte, nej, om man hamnar efter på ett konto så är det kört. Alltså, jag, alltså... Ja. Nej, men alltså jävla f... My står bort över championatet. Varför? Hon hamnade där. Oj, vilket skratt. Ja, men lycka till att det här ska gå! Ja, där kom du. Full fart. Hej My! Broms! Broms, jättar! Nej men vad gör du? Stopp! Och så backar man inte. My, din jävla idiot! Nej! Det är så stor skillnad på dem. Visst är mina olika? Jag ser ut som ett blåbär och ett hallon. Jag är blåbär, lakris och lakris hallon. Lakris hallon. Du är... Du vet den där gamla bananen man glömde i skolan för en vecka sedan. Vilket elakt skratt. Fett ledsen. Jo, jävla banan. Gandalf för ledsen nu. Gandalf kränkt. Ja. Gandalf är arg. My, här kommer full kareta. Nu levlar jag istället. Nämen, My! Vem är det nu som är en banan? En banan! Oj, men jag blir inte kränkt om att vara en banan, det är det som är skillnaden. Jag är jättekränkt. Jag är alltid kränkt. Oj. Stackars Gandalf är kränkt. Åh, det är så synd om dig. Ja, det är så synd om det. Jag är en kränkt rosa Gandalf. Jag är en kränkt rosa Gandalf. Kränkt rosa Gandalf. Kränkt rosa Gandalf. Vad gör ni här inne då? Jag är en kränkt rosa Gandalf. Kränkt rosa Gandalf. Luna och My, vad gör ni här inne? Wee! Aj! Wee var inte svaret på min fråga. Du vet vart jag är så kan inte du. Jo, om jag är vän med dig och sen joinar din session så går det jättebra. Om inte du får vara vän med mig då. Jag är ganska säker på att den där som kommer in och bara boom i palocken, det var Luna. Ja. Nu tänker jag vara gangster här. Här är mina två rumpnissar. Mona, vart ska vi? Vad fan har jag ätit? Jag? Naramaud. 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 Och så godis och socker och skit på. Ja. Så det är ingen bra grejer. Det är inte ordentlig nattamat. Det är ju så här skit. Det är ju så på kost. Kantareller. Kantarellmacka, ja. Jag håller på att koka makaroner. Åh! Här är... Tänk såhär kanelbullar, men det är det inte. Det är... Kanelbullar! Vart är vi på väg? Upp. Jag tycker att vi kan gå upp i cirkustältet och börja yra runt där inne. Men jag vill inte yra, jag vill faktiskt komma någonstans. Okej. Gandalf kokar över. Lussebulle, lussebulle, lusse, lussebull. Om du inte vill ha lussebull så ska du inte ha en... Med pärlsocker på. What the fuck? Nej, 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 go, go! Hej! Hej! Vad fan, både du och du springer ner där, vad fan? Men jag vill hålla en sällskap, okej? Okay? Men det har inte jag hört. Det har inte hänt. Du bara skäller på mig. Bara skäller på där jag krockar en get. En get? Nej! Nu går det bra. Vad har vi nu då? Hitåt. Äkta bilen! Vilket håll hitåt? Jag kraschar i bilen. Full kareta! Bom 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 bom. Jag springer jättefort ju. Ja, det gör jag också. Nej, men jag. Jaha. Nu pratar jag om mig själv. Men hur? Jag vet det.
yes, I have you. Vad svårt det var att styra två samtidigt. Nu kommer jag tappa bort myar i buskarna. My! Vänta my! Vänta! Nej men my! Jag kan tappa... Jag har tappat bort Luna. Became a rap god. Nej, där är Luna! Stopp! Vänta, nu går vi hitåt. Men vänta! Mi, kom tillbaka! Jag fan får panik när du... Fitta! Luna! Ah! Vänta, nu följer vi vägen. Så titta vad bra det går. Nej, inte så Mi. Det går ju inte att följa vägen när man trycker på fel knapp. Jo, men det går jättebra! Nej! Nej, men jo, jag svänger på fel... Hej då, Mi! Nej, Mi! Nej! Mi! Nej, vad tog vägen nu? Vänta, där är du! Stopp! Var är Mi? Där, bakom dig! Ja, där! Hej, Mi! Mi, spring lite fortare så jag kan ha dig framför mig! Inte väl, Dale. Nej, men vi väntar nu! Var ska vi vänta? Nej, är på väg till Veildale. Och jag har hittat dig med... Nej men... Vänta... Mi... Nej men Mi! Nej men nu sitter du fast i trädet igen. Nej Mi! Mi på vift! Men Mi, gå tillbaka! Nej! Vänta på mig! Mi! Jag har tappat bort. Jag hittar en Mi här. Men det är en fel Mi. Här är hon! Jag hittar också. Founder! Springer iväg. Nej men alltså jag har två olika personligheter just nu. En är där och en är där. Mi! Vänta, nej! Luna, vänta, det är ett staket där! Oj! Ja, det gick bra! Nej, men det gick inte så bra! Oj. Nu är vi på väg till Bukte Figge! Nej, Luna fastnade i ett träd! Jag fastnade i samma träd! Kommer Luna tillbaka i alla fall. Oh my god, nej, Mi, gå tillbaka! Nej men sluta nu. Springer Mi iväg igen. Mia är också på vift. Mi och Mia på vift. Och Luna fastnar ut i den här. Nej men! Springer nu, ditt lilla åbäke. Nej men vänta nu, okej nu jävlar. Nej inte där, Endis hus! Vänta! Det var på vift, hon bara stack. Vänta jag ser mig själv. Vi pratar. Där är jag! Vänta på mig. Vänta på mig! Men vänta, Luna är på vift! Oj, oj! Hallå. Åh, det där blir jättekul! Vi går upp dit! Vänta på mig nu, för helvete! Men jag springer uppåt! Nu har jag tappat bort dig! Kom till skämpet! Hallå? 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 Ah! Hallå? Vänta, kom till, My, du klarar dig, vad duktig du är. Luna kommer i full kareten.
komma hit. Luna, stopp! Luna, stopp! Men in i cirkustältet, så vill du säga. Cirkustältet? Vilket jävla cirkustält? Som Mona har i sitt huvud. Uh-huh. Men alltså jävla... Nisse, det är bäst. Hörru, vad hejda dig från dina ord. Varsågod. Va? Varsågod. Nu måste jag varsågod till Luna. Oh, fuck you too. Jävla story! Alltså, den här vägen kommer inte gå bra. Jo, I know you love me. I know you care. Me? So whenever... Åh, oh, nej! Var fan har jag hamnat? Fuck it! Fuck it! Men jag hade varit uppe för länge sedan om inte det där kontot hade bråkat. Ja, men... Jävla... Det är en tävling om vem som kommer upp först. Men okay. Nej, men det är mina principer av att jag vet att jag hade varit uppe för 70 år sedan om inte det där kontot hade bråkat med mig! Men... Ah! Jävla CP-skadade. Oh my god, sluta. Oh my god. Skiter i vad som blir kränkt nu. Jävlar. Vart är vi på väg nu, My? Ner. Nej. Jag svänger på fel konto igen. Ah! Inte jag. Fuck. Okej, vi ska neråt. Luna fattnade. Luna! Luna! Borde ha en... Nej! Nej men, för helvete! YouTube borde ha nej! Kan du sluta? Jag rev en pinne. Nu kommer jag här! Ja, jag är också här. Men alltså, My, nu är det skärpning. Nu är det bra. Bäng! Oj, där kom Luna förandes. Och nu tjattar ett staket. Nej. Hinner jag göra samma steg? Jag kan inte stanna. Jag tryckte på alla knappar jag kunde hitta. Elex eller någon enter eller escape. Jag tryckte på allt! Kan den här jävla slemhostan försvinna? Jag försöker liksom få upp det och det går inte så jättebra. Nu springer mina konton iväg här. Jävla, ska du fan få alltså? Luna. Nej! Jag har haft hosta i... Nej! Över vadå? I över en vecka har jag haft hosta. Ja, jag har haft det på hosta. Idag blir det en vecka för mig. Ska vi ner i Vailer igen eller va? Har du haft slemhosta också? Ja. Ja, jag med. I över en vecka. Men stopp! Ja. Nej men, alltså jävla bögspel. Hittat mig själv. Jag kom ner! Följ efter Luna My! Följ efter Luna och My. Följ inte efter Luna My. Oj. Luna My, det låter som lullaby. Luna My. Nu kommer Mia och Luna som ett... Luna My! Lilla backen! Jävla skit i röven! Helvetes galenskap. Jag har missat... Nej men alltså kan du fucking lägga av? Jag får... ADHD snart! Jag uppfinner snart en ny bokstavskombination! Kan du fuck off alltså? Ner vatten! Det är is här, okej? Okay? Det är en gris här för mig. Det är en gris här, okej? Okay? Vad fan, jag har ingen is, nej! Kan du vänta?
Nu kan du vänta. Måste jag logga ut från båda mina konton nu? Japp. Kan du vänta då eller skiter du i mig? Jag kan trava här på. Nej, jag vill inte ha en fucking kommentar. En fucking kommentar. Fucking kommentar. Fucking. Men Discord, gå dö. Luna, en racerbil. Luna, med vinnande stil. Du borde ha det som intro. Jag vet, du får spela in en sån. Kan vi göra det tillsammans? Ja, kan vi göra. Jag sjunger, du springer. Jag sjunger, du springer. Ja, jag kan springa. Jag vet hur dum jag ser ut när jag springer. Men jag missar kontrollen, nu vinner ju fucking Beatrice.